Vad menar Angerman? Har du hört det? Angerman. Angerman. Nej. Angerman. Nej, nej, vänta. Angemän, vänta. Jamen, angemän. Jag har hört det. Vad angemän menar du? Angemän. Angemän. Är det den du? Jag vet inte, jag hörde det mycket, men när jag frågar om Google, de säger att det är nemetsk, German ord som menar oro. Nej, nej. Angenäm. Angenäm, men vad heter angenäm? Det är inte oro, det är motsats till oro. Det är jättebra. Oh, angenäm. Angenäm. Okej, okay. Peacefulness. Angenäm, ja, precis. Spokojnost. Ja, så skönt och så fint. Okej, okay. När jag drömmer vad jag ska göra i nästa sommaren, det ska vara väldigt skönt. Jag ska åka till Sverige. Och sen jag vill ta en fartyg. Jag ska gå färja till Tallinn. Och sen åka bussen till Narva. Och där kan jag prata på ryska. Ja, absolut. Mm. Det skulle vilja väldigt fint om jag kan prata med infödda jag fick mig en reseledare i Narva. Jag tänker att det ska vara en bra put att lära mig ryska eller träna på ryska. Jag vill gå till konsert symfoni. Möjlighet att gå till ballet eller opera. I kanske jag kan ta en urok danslektion för att jag må gå avnema tjänsterna. Och det är gratis och då är det helt legitimt. Hon ska говорит русский, ja. Симпатичная русская, яичная женщина. И потом мы ходим в балет, Лебединое озеро. Это моя дром. Det är дром. Men egentligen kan du göra det så i Tallinn. I Tallinn. Ja, visst. Det är opera. Det finns opera. Och det finns. Ja, men pratar du om på ryska? Ja, man kan förvänta sig faktiskt att det är många, många i Estland som kan ryska fortfarande. Är helt möjligt. Mm. Kan de prata på svenska också, eller hur? Nej. Det är ganska sällsynt, fast i Narva finns det Tartu universitet filial där det finns svenska som kurs. Ja, det är bra. Ja, det finns faktiskt alla svenska där också i Narva. Ja, jag kan inte åka till Sankt Petersburg nu. Nej. Det var en väldigt, väldigt
vackert. Det vore ju ja. Fint, ja precis. Ja, men vi kan, ja. Menar du att du kan inte skapa eller skaffa visum till Sankt Petersburg? Vad menas med visum? Ja. Visum. Visum. Måste man ha en visum till Estland? Nej, inte till Estland, men till Ryssland. Nej, men jag tänker att det är Hatternack. Det är farligt. It's dangerous. Yes. Det är sant. Ja, jag vill inte. Jag kan inte gå till Ryssland nu. Nej. För du kanske hört att det kan hända att Putins män, de arresterar amerikaner eller tysk män eller någon annan journalister, ja, och sen tar de dem som gisslan. De vill byta, du vet, de ja, vill byta sina banditer. Men kanske ja, nej, okej. Narva är Narva är jättebra. Okej, nu idag vill jag prata om katter, kongress i korruption. Ja, och korruption, okej. Ja, jätteintressanta ämnen, så olika också. Katter, kongress och korruption. Korruption i vilket land? I USA. Okej, okay, min son, först om vi pratar om katter. Yeah. Min son älskade sin katt. Mm. De var väldigt nära. Min son, hon är 24 år gammal. Okej. Hans katt dog förra veckan. Katten dog? Ja, väldigt gammal. Min son vet att hans katt från när han var 5 år gammal och nu är han 24 år gammal. Så då, därför var de var... Okej. Okay. Mm-hmm. Ja, okej. Okay. Min son, jag var inte hemma. Jag var där borta, jag borta. Min son telefon till mig sa att han gav henne en sista kyss. Sista kiss före han dog. Han gravde en meter djup grav åt henne på vår gård. Okay. Han gravde henne i en rosa låga med 2 filtar av det alla. Låda. Okej. Nu hon... Är hon begravd? Hon tvättade den. Ah, planterade blommor. Och nu växer det blommor. Ja, visst. Ja, blommor där. Okay. Ja. Han grått på jobbet och han har tagit ledig de 2-3 senaste dagarna efter det. När vi pratar om katter, det verkar för mig att min son äter för min ruski gavriashi sushi till
наш аудиторий, что det verkar för mig att min son värderade sin katts liv mer än Vovetska värderade sina soldaters liv. Det är sant. Ja, det är sant. Ja, just. Putin värderar inte ryssar, livsoldaters liv. Och soldater, jag tror att det spelar ingen roll för honom. Vem som dör där, är det barn eller kvinnor eller gamla eller soldater, det spelar ingen roll. Han bryr sig inte, han bryr sig inte. Typiskt tjeckist. Ja, tjeckist. KGB-man. Ja, KGB-ist. Ja, visst. Jag kan inte säga, nej. Men om vi... Om vi produceram, om vi fortsätter prata om katter, jag måste säga att min katt älskar mig för mycket. Han lämnar mig aldrig ensam när jag vill plugga eller sova. Ja. Han är min flickvän. Flickvän, man säger också ögonsten på svenska. A rock in the eye. Ja, precis. Det är komplimang till Linnet. Nej, det är komplimang. Om du har någon som du uppskattar jättemycket och bryr dig jättemycket, ungefär som diamant. Så dina ögon tittar ju på den diamanten hela tiden och du kan inte vända blicken från den. No, это ni женский кот. Det spelar ingen roll. Ett kort. Jag är ögonsten för honom. För honom. Okay. Ögonsten. Ja. Ja, det kan man säga. För han vill alltid vara med mig. Är han där nu? Är han där nu i närheten? Nej. Men snart kommer han. Han kommer snart säkert. Ja. Han är så fin. Han är så vacker. Jag älskar honom. Vi har tre vackra katter nu. Jag har en katt som är svårt. Vi har en andra katt som är vit. Okay. En som är totalt svart. Svart. En kott som är vit. Helt vit. Ja. Vi har en snegoruska. Snegoruska. Черный кот выглядит как моя жена. Она никогда, но кот не стыд. Именно как моя жена. Свартт кот. Каттен. Алтид. springer iväg från mig. Även jag med min jena. Precis som min fru. Ja, visst. Men vackert. Ja, vad kan man säga? Det kanske räcker. Det räcker för att vacker. Ja, musin heter. Manner är dumheter. Ja, män är dumma. Absolut. Dumma, ja. Jag håller med dig. Jag tycker också att män är mycket dummare. Gentjen är sympatisk, men jag vet vad jag förstår vad händer här. Ja.
Nej, men jag tror att det är så bra att du har så många katter och de har Ja. olika karaktärer. Ja, Okej. de här är väldigt bra här. De här är den, det heter Ställ kast. heter det. Ställ, de kan klättra, de kan hoppa på. Ja, visst. Visst. Klätterställ, klätterställ. Ja, precis, Okej. precis. Ja. Men hur umgås de med varandra? Kan Ja, de jag tänker. kommunicera med varandra, de tre? Bråkar de Ja, mycket? nej, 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 nej. nej. Men allt har den individuellt Individualitet, ja, personlighet. personlighet, ja. Okej, okay, nu har vi pratat en lite grann om katter. Nu ska vi prata om kongress. Yes, kongressen i USA. OS, kongressen, ja. Okej. Okay. Medlemmar av högsta domstolen utses på livstid och kan endast avsättas genom riksrätt av kongressen. Okej, riksrätten, okej. Det är Okej. intressant, okej. Okay. Ja, visst. I republikaner i riksrätten, nej, i kongressen, de gör vad Trump säger att Okej. de måste göra. Okej. Trump har många, många anklagare. Åklagare kanske, åklagare. Åklagare. Eller vänta, anklagelser mot sig själv, mot sig, Ja, eller hur? visst, det Alltså det är här. många rättegångar som påbörjades mot honom, eller Ja, hur? visst. Anklagelser, anklagelser. Anklagelser. Okej, det var en telefon till mig. Det var en scam. Vet du vad en scam är? Ja, det var scam. Okej. Okay. Okej, okay. Okej. Högsta domstolet här kan sitta hela livstid. Okej. Kongress lyssnar endast, republikaner lyssnar till Trump. Trump vill att alla hans anklagelser Du menar hans och åklagare, alltså jurister som är åklagare, eller? his trials. Ja, okej, okay. Då är det anklagelser. Anklagelser. Anklagelse ska vara efter vår election, vår Val, efter valet. valet, okej? För sen han kan säga det Okej. går bort. Ja. Okej. Okej, så det menar att högsta domstolen kan göra vad de vill. De kan säga vad de vill. Endast om Trump är glädje. Trump är Okej. rad, ja. Om Trump är rad, domstolen kan. Okej, okay. Högsta domstolen har ingen har vägrat att godkänna en etisk kod. De vill inte ha en etisk kod som säger att Etisk kod. ja, Etisk, menar du? they refuse. De ska inte göra det. Etisk kod. Okej. Okej. Etisk kod. De säger Okej. nej, det är De inte för oss. vägrar. De vägrar. Det är för ni. De är från de andra folk. Okej, okay. De är högre Okej. än etisk kod. Och
Jan Roberts är överdomare i högsta domstolen. Jan Roberts är överdomare. Hans fru har tjänat miljontals dollar i sin karriär med att rekrytera advokater till framstående advokatbyråer av vilka som har några del inför hennes mans domstol före hennes mans högsta domstolen. Förstår du? Miljoner, till 10 miljoner dollar. Hans fru har rekryterat och har tagit för hennes rum från olika arbete. Såna smutsiga affärer. Och John Roberts, den överdomare, vill inte gå till kongressen och prata med dem. För han säger att de är andra falange. Det menar att han gör vad han vill göra. I hennes förklaring var att framgångsrika människor har framgångsrika vänner. Min fråga är om framgångsrika människor har också ni framgångsrika vänner eller endast om jag är en normalt vanlig människa, kan jag vara en vänner till en framgångsrika människa? Jag säger att en fisk ruter från huvudet. Om Trump valts till president kommer korruption att finnas i hela fisken i Amerika. Ni endast för oss i Ryssland, också i Amerika. Det finns vad jag säger om korruption, kongress i korruption. Det är mer och mer korruption i Amerika. Mer och mer korrupt i Amerika. Om vi pratar om klass, social klass. Klasser, olika. Okay. Ja, precis. Jag har en vänner. Min vän är gift med en flygvärdinna. Flight attendant? Nej, nu förstår jag inte. Flygvärdinna. Flygvärdinna. Okej. Och därför, jag måste säga nu, I have to break the law. Förstår du, hur kan jag säga det? I will break the law. Jag ska bryta mot lagen. Jag ska bryta mot lagen. Jantelagen. Jantelagen, okej. Okay. Ja, jag ska bryta jantelagen nu i Sätelje. Så för att min vän är gift med en flickvärdinna. Så hade jag möjlighet att flyga första klass till Brasilien förra veckan. Det var intressant. Okay. Ja, för när du går på planet, första klass går till vänster. Alla andra folk går till höger. Att finns en curtain, vägg eller avskärmning. Avskärmning.
är de som är i första klass, ja, de ser inte de andra folket. Okay. Också de som är i första klass är bli nära till dörren. Närmare till dörren. Okay. Så om planet kraschar som Titanic. Ja. De ska springa från första klassen. Då de ska har först. De chans att överleva. Mycket större chans att överleva. Ja, visst. Också, du vet att jag kunde dricka allt dricker som alkohol som jag vill. Jag vill om du är rik du måste inte du skulle inte betala för det. Nej, du får mycket gratis om du är rik. Det är gratis. Det är gratis. Mm. Jag ska okej. En minut. Ja, okej. Okay. Jag väntar. Det är någonting som du vill visa. För de tänker att jag har pengar, ja. Vilken jag har inte. Nej. Ja, det ger mig en liten väska. Påse. Du menar påse. En liten påse? Mm. Ja, visst. Det är endast för rik som för har rik. Mycket, mycket pengar. Okay. Appiatet är gratis. Varför är det gratis för de som har pengar? Precis. Men det kostar mycket att sitta i första klassen. Men, ja. Mm. Varför, om du tittar på priset, de kan säga att det kostar 2-3 tusen dollar. Oj. Men, ja, det är väldigt, väldigt dyrt att gå första klass till Brasil. Men är det därför jag tänkte lite grann om korruption i klass i på planet jag tänkte på det. Mm. Ja, okej. Okay. Kanske det är bra stänga, если мы смотрим, что здесь, что här, мы можем использовать эти ord. Använda de orden. Mm-hmm. Ja. Men först jag vill säga, jag vet att vi har lite tid, att det var en bra klass om du hade med din student som, när du pratade om gratis mat på skolan. Gratis luncher på skolan. Lunch, ja. Det var bra för mig för jag förstod argumentation. Jag förstod rysk språk, ja. Svensk språk. Jag också hör att bygga upp en argument. Ja, argumenterande text. Mm-hmm. Ja, argumenterande text. Och också hör att no, skillnad med ett argument i diskussion. Ja. Ja, argument och diskussion, diskuterande text eller analyserande text. Ja, bra! Ja, men jag alltid vill göra någonting kreativt. Jag vill alltid göra någonting som är nya. Ja. Allt att man måste göra är att säga tre argument. Sen har en conclusion. Ja, och sen avsluta vackert. Avsluta, det är väldigt lätt, väldigt simpelt. Ja, det är lätt, men det är vackert. Ja, jag kommer ihåg när jag var i högskolan hade jag en stor examen. Okej. Okay. Frågan var, varför vietnamsk krig? Nej, men det var för Lyndon Baines Johnson, LBJ, hans fel. Det var han bestämde. Det var väldigt, väldigt fel att göra. Ja. Man måste
Argument. Man måste argumentera. Precis. Det räcker inte. Det räcker inte med dina tankar som du uttrycker. Andra människor behöver argument. Jag vill vara original. Jag vill vara någonting intressant. Men de vill inte. Om en man vet för någonstans, om en professor, doktor, vet om Ryssland. Det är ingenting nya som jag kan säga till honom om Ryssland. Som han inte det är vet. Ingenting nya. Nej. Och därför jag måste säga någonting som är helt normalt. Helt vanligt. Men i en trevlig manier. Ja, precis. Du ska föra civiliserad diskussion. Civiliserat. Det betyder att du ska respektera den andra parten som har kanske andra åsikter. Du måste kunna lyssna och också ta emot argument mot argument. Är det rovna? Nej, det kan vara annorlunda. Så ni kan tycka helt olika, absolut. Men ni måste vara sakliga. Det heter att ha sakliga argument. Ja, ni ska också pajer på varandra och säga du är huvud och du är fascist och du är rasist. Det är inga. De vill inte respektera det. Om du pratar med en normalt normal tonläge, men nej. Tonläge, det är bättre. Du måste ha en spokojna källa, bli spokojna. Ja, det är sant. Och också jag думаю, что это очень, Это vanligt, это viktigt att ni endast pratar när jag det ska vara en fika igen på lördag. Fika i House of Sweden i Washington. Spännande. Ja. Kan jag har med dig en lektion. Jag lyssnar lite och jag pratar mycket. Men för total communication, det är viktigt att lyssna. Ja, det är sant. Det är därför när jag går till min fika på lördagen, jag ska om jag träffas med en svenska. Jag ska fråga dem om de har någon kontroversiellt tema som de vill, om Amerika. Ja, att de vill säga till mig att vi kan prata om det. Jag kan lyssna till dem. Ja, jag vill inte kritisera Sverige. Nej. De kan inte kritisera USA, sen vi kan se. Det ska vara intressant. Det är efter jag ska gå till en museum. Hoppas att igen gå till en museum. Museum. Kanske om jag har någonting att prata om, kanske vi kan ha en andra lektion nästa vecka. Ja, jättegärna. Jättebra. Super. Du kan berätta om den här diskussionen som du har haft. Och vad svenskarna berättade om USA. Det är ju också intressant. Ja. Vad heter det? Det är för fötterna. Fötterna? Vad heter det? Det är strumpor. Strumpor, okej. Okay. Jag har strumpor. Ja. Det är en Hörst. Bumajnik. Как это называется? Плонбук. Плонбук. Men det är någon sån här bälteväska.
Eller det heter något annat. Jag kommer inte ihåg. Det är när jag, men alltså bälteväska kan man säga. Bälte. Väska. Och vad tjänsterna har en väska, vad heter det? Det är väska. Väska. Ja. Och där bälte. Ring. Och bälte, bälteväska. Ja, bälteväska. Okej. Varför har du de sakerna? No, där du är i first class, du kan ligga ner i sova. Ah, okej. Okay. Oh, ja. Vad heter det? Mask. Det är för ögonen. Sovmask tror jag heter det. Ja. Vad heter det på engelska? Relax mask. Mask, ja. Sin. What? It's upstairs, I think, Ricky. I'm in a Swedish class right now. Okay. Här är en andra sås. Stitch är det då nasmörk. Det är då tissues. Vad är servetter? Vänta. Näsdukar. Okej, näsdukar. Okej. Också, det finns handdukar här. Näsdukar. Ja. Och så handdukar och sen servetter. Ja, och också en ruska. En penna. Okej. Earplugs. Öronproppar. Öronproppar. Ja. Det är så fint att vara first class. Ja. Öronproppar. Så alla de sakerna fick du ta med dig från planet, eller? Ja, visst. Det är gratis. Det är gratis. Gratis. Ja. Mm. Om du vill ge till mig en gratis bidrag, generosa i frivilliga, det är många. Okej. De gav till mig en frivillig generos bidrag. Ja, eller det är några sådana gratis saker. Ja. Många gratis saker. Generöst. Jag tror att det var det också en tandborste. Okay. Men jag tittade inte i tandkräm, men jag ser inte. Okej. Okay. Det är intressant. När man är en framgångsrik man fick många gratis saker. Presenter. Alla vill vara din vän. Vän. Alla vill vara din vän. Men de vet inte att jag är inte en rik. Jo, jag är inte så rik. Jag endast har en bra vän. Ja, precis. De behöver inte veta. Du sitter i först klass avdelning. Ja, njut. Men om vi pratar om total communication, det är inte endast prata i lyssna, men det är också hur man how he is dressed, kläder. Kanske jag måste ha en slips.
Det är bättre om jag har en slips. Slips, ja. Det räcker med märkeströja. Märkeströja. Så, vad är märkes? Pullover, någon sån här pullover. Så märkes är att det är good brand. I don't know, Gant. Men Brasil var fint, men, men var intressant. Det är väldigt, väldigt grön. Alla grön. Är det djungel? Men vad är intressant? De är en modern land. Ja. Okej, okay, så du kan gå i en väldigt fint hotell eller apartment, lägenhet. Lägenhet, ja. Lägenhet. De har en väldigt fint dusch. Åh, det är sovrummen i dusch som jag kommer ner. Duschkabin, ja. Duschkabin. Jag vet inte, vattenhorn. Okej, alla är väldigt vackert. Okay. Men du vet, hör kan man säga, de kast inte handdukar i toaletten. Nej. Toilet paper. Toilet papper. De kastar det inte i toilett. Oj, vad hemskt. De har en lite... trash basket. Basket. Du kastar din toilet papper. Det är hela South America. Det är därför du kan gå i den väldigt, väldigt fint badrum med en väldigt, väldigt fint duschkabinett. Men det packar! Åh, vad hemskt. Ja, men han pratar på portugis, ja. Vi hoppas att nästa år vi ska gå till Argentina nästa år. Fint. Det är lite intressant. Vi skulle vilja åka till Amsterdam, i Nederland, i cykel. Men när vi var i aeroporto, den flygplan var slut. Det var för sent. Flygplan var för sent. Alla biljetter var sålda. Till Nederland. Flygplan till Nederland var för sent. Och därför vi bestämde att flytta till Brasil. Okej, nu förstår jag. Okej, du ville flyga till Nederländerna, men alla biljetter var slut. Flygplanet var för sent. Vi flyttar till Brasilien. Vad fint. Jag har aldrig varit i South America, Sydamerika. Sydamerika, okej. Vad spännande. I min son som bor i Minnesota, hon har just slutat en cykelresa i Mexiko till Guatemala. 160 svensk mil på cykel. 160 mil på cykel. Ja, 1600 American miles. Det är mer än 160 svensk mil. Ja. Han och hans sambo nu flyttar till Grekland i sen till Spanien. De älskar att climb, att gå i garak. Klättra, ja, och visst. Uppe berger. Ja, han gjorde det i Mexiko, i sen cykel till Guatemala,
det var före nedele, före vecka, ett av vecka, hon den flyttade veckan, till Grekland, Grekland. Sen till Spanien. Till Spanien. Först till Guatemala. Nej, han var i Guatemala. Guatemala, till Minnesota. Sen flyttade till Minnesota. Nu han flyttade, han och hans sambo flyttade till Grekland. Grekland. De bodde i Grekland i Spanien fyra månader. Okej, okay, så först Grekland och sen till Spanien. Och där ska de också stanna 3-4 månader i Spanien. Ja, det är, överallt. Det ska vara tre. Fint. Ja, men det är jätteintressant. Ja, han har en bra liv. Han tänker inte så mycket på den pengar. Jättebra. Ja. Det är riktigt frihet. Ja, han är en väldigt stark man. I hennes, hans sambo också starkare. Ja, okej. När jag går till ficka, jag ska ta på en svensk tröja. Ja, gör det. Ja, om det finns någon som... Okej, jag tänker att tiden är slut nu. Ja. Ska vi säga nästa torsdag? Jag ska skriva det om jag kan inte göra det. Ja, precis. Okej. Hej då. Ha det så bra. Ja. Det vi ses i Narva. Ja, precis. Okej, hej då. Hej då.